Checka in min nya merch som finns länkad i beskrivningen. Woho och välkommen till en helt ny video. I dagens video är jag här tillsammans med Valir. Där det är en liten utmaning. För varje gång jag råkar använda pickaxen. Du pickaxar två gånger. Oh. För varje gång jag råkar använda pickaxen i Fortnite så kommer jag gifta han någonting i itemshoppen. Så utmaningen går ut på att jag absolut inte får använda min pickaxe. Så om jag råkar bara hugga en vägg, ett träd, en buske, vad som helst, för varje gång jag hugger så måste jag gifta Valir någonting i itemshoppen. Så vi säger att jag råkar hugga någonting 5 gånger på en hel match. Då måste jag gifta 5 saker från itemshoppen. Men innan vi hoppar in i dagens video, glöm inte skriva in koden guldleoshet hashtag ad som ni gör längst i det högra hörnet i Fortnites itemshop. Så tänker jag så här, vi hoppar rakt in i videon. Jag har mitt eget hus. Ja, alltså det här är svårt. Jag får inte pickaxa. Jag kan ju redan säga nu att jag har ett par idéer. Så du ska griefa mig? Det är klart som f*** jag ska. Åh, nej. Jag ska ha skinsen, jag blir inte. Alltså jag vet inte, hur ska jag... Det är kista här, men jag kan inte... Jag kan inte hugga in. Du kommer göra dem ren, alltså automat i slutet och fokusera så mycket. Du kommer göra det. Jag vet, jag kommer råka använda pickaxen. Alltså du får ju med dig gärna göra det, ingen stress liksom. Jag avhör mig inte liksom. Fightar du någon? Nej, jag försöker ta mig in till kistan. Alltså jävla löken av dig. Åh, vad skönt att få använda pickaxen, det var riktigt nice. Men sluta. Det är folk här borta. Var? Rakt fram. Ja, du menar båten så är det jag. Nej, där. Varför hugger inte jag med? Jag är fan dum. Åh, jag taggar han. 86. Då måste du svara dina mats. Jag vet, jag kan inte bygga det. Jag kommer inte ge dig någon av mina mats. Varför inte? För att det betyder... Men va? Vadå inte ge mig dina mats? Nej, inte en chans. Du får skaffa dina egna. Ska vi dra hit? Ja, jag är på. Oh, what? Vad är det här? Vänta, va? Vad gör jag med mitt vapen? Vadå? Nej! Jag... Så, okej, okay, Vad gör du för något? Nej, men jag funderade hur jag skulle få fiskespöt, men jag kunde bara skjuta sönder. Åh, jäklar vad fiskar. Alltså, det enda jag tänker på just nu är att inte använda pickaxen. Okej, kista, yes. Åh, jag fick den nya flärgunnen. Va? Här. Okej, okay, kanske inte behöver skjuta den på mig då. Ge mig den här. Du använder den. Oh my god, vad du skrämmer mig. Vad var det där? Det är flärgunnen. Åh, den där behåller jag alltså. Oj. Men det var inte där. Ej, det var en blixt. Såg du? Blixt? Såg du inte? Vad snackar du om? Det var en blixt som slog ner i den här grejen. Det började brinna precis. Vänta, jag lämnar bara kvar det. Och där är till blixt! Ser du? Det blixtrar! Oh my god, kolla upp i luften! Åh, jäklar, den är ju över mig! Oh my god, vänta, nej, vänta. Nej, landa till mig, jag får inte bli träffad av blixten, snälla. Vänta, hallå, hämta mig, vad gör du? Jag sa jag åker utan dig, du tar var för långsam. Och nu händer det igen. Varför blir mitt vapen så här? Vänta, dör jag om jag hoppar ner. Oh my god. Jag sitter fast, Leo. Jag sitter bokstavligen fast. Nej, synd för dig.
Leo. Du vill inte hjälpa mig, nu ska inte jag hjälpa dig. Leo. Åker du under? Vadå, men klicka space, eller va? Jag kan inte! Alltså, vad ska sådana hända mig? Och testa åka åt något håll. Åker du håll, åker du alla håll? Kan du köra in mig i något? Nej. Jag klickar space, varför klickar du inte space på? Åh, nu! Var ska vi landa då? Säg inte vi, jag ska inte hjälpa dig. Nej, okej, det spelar här, bara så du vet. Bra. Jag går fan. Vadå, svar med? Hallå, varför ska inte du hjälpa mig? Du vet, dö jag! Nej, jag skjuter fläkan på honom! Ner med dig! Hela brinner! Alltså, det hirar sig. Till fyra. Okej, hans teammate. Oh my god! Ryggen! Oh my god! Jag använde aldrig pickaxen. Är det inte över? Bro, vad är det för lökpuff? Åh, nej. Ja, jag är Martin. Oh my god! Bygg inte med trä. Ja, du har bara trä. Jag har bara trä! Nu har du satt in på en knipa. Åh, jäklar vad folk. Åh, nej, nu kommer jag bli stressad här. Nej, men du kan inte bli stressad. Vi har inte landat här. Vilken? Oj, oj, oj. Carry, jag får. Alltså, jag har två riktigt bra vapen. Jag är redo bara gå döda folk. Ja, det är någon uppe på... Hallå, kom, hjälp. Jag är här, jag är här. Aj! Jag är död. Jag springer för jag bara dig, jag är själv på väg att dö. Har du någon vit healing? Nej. Då är vi körda. Kan du hugga den där? Det är folk utanför, kom. Okej, vi tar dem. Oh my god! Till den höger, till den höger! 50 bit! Jag har inga mats. Jag råkar hugga. Nej! Det gjorde du riktigt, ja! Va? Kan... var det bara för att jag sa att jag inte hade mats? Vad sa du? Var det bara för att jag sa att jag inte hade mats? Nej, jag skulle... Jag, det var en kista där, så jag bara fick reflex att jag hugga. Alltså såhär, hugga under den. Men... jag är död. Jag är så jäkla död. Nej, han är här! Jag är beside dig, Tobbe! Skjut! Jag ser inte. Du ser... Skojar du med mig? Nu ser jag han. Aj! Jag måste fly. Åh, snubbe framför dig. Va? Va? Han märkte inte ett piss. Nej. Jag ska försöka gå för ditt kort. Jag hade minus på mig, man tog honom. Det går inte alltid att slida. Ibland funkar det inte. Men då har du inte... Åh, nej. Åh, nej, nibils. Åtta. Det är busken! Jag vet, jag hör! Bredvid dig! Han pushar typ de andra. Om du bara fick hugga stenen där! Jag vet. Är det värt 1000 bivax? Tänk såhär, varje hugg jag gör, det är liksom minus 1000 V-bucks. Okej, då har du gift 1000 V-bucks. Yes! Ja, okej, vi först ska lösa det rätt kod inne, hashtag ad. Okej, frågan är...
Nej, det här är fan bäst. Har du, har du det här skinnet? Har du det här skinnet som jag har? Har du skin? Men sluta, vi ska matcha. Okej, okay, ja, nej jag har inte det. Du har inte det här red jade? Nej. Okej, okay, men nice. Nej. Då giftar det. Let's go. Och nästa gång, okej, okay, så här då. Om jag hugger en gång till, vilket skin vill du ha då? Alltså helt valfritt. Jag kan bara få osa hur mycket det kostar. Mhm. Inget, ja, jo. Mm. Jag vill ha banan. Vi är typ helt själva här. Du får gå trätt för mig. Ja. Jag kan bara till arena, jag kan inte hålla på nu. Nu måste jag vara seriös. Ja, ja, vi kör arena just nu också. Vi kör lite svårare. Hur ska jag få... Oh my god, jag kan inte ens... Så. Det blir dumt att landa här när du inte kan farma. Jag vet. Vänta här, mini och big åt dig. Jag har dock riktigt bra loot alltså. Kan du hjälpa här? Ja, jag försöker hjälpa. Jag försöker ta en kista men jag kan inte ta den. Okej, där jag kommer. Jag kan ju inte skjuta sönder den på något sätt. Jag löser. Så. Grönsakerna är bra. Thank you. Jag ser ingen mat så du får hjälpa mig så. Jag kommer inte ge dig mina mat, det säger jag bara. Och så tar du looten också. Ja. Oh. Du ska inte ha någon loot. Ultimate. Då kommer jag ju dö. Och då kommer inte du få något skin. Och du kommer sitta och spektata mig och bli sur. Fast, nej, jag blir inte sur, du slösar ingen V-bags. Det är ju en förlust och förlust för dig. Det blir en förlust för mig när inte du tappar någon V-bag. När jag inte tappar någon V-bag så sparar jag mina V-bags. Men du blir sur. Kom här. Nej, jag kommer inte där. Jag blir glad då. Om inte jag behöver slösa mina V-bags. Nej. Och så ramlar de ner, skojar du. Vad har du som lyckas? Vill ha A-ram och jag har ingen A-R. Jag har bara SMG-tjockan. Ja. Kan vi simma hit bort typ? Vi drar till Rift sen och så kollar vi sen om. Men alltså nu, seriöst, jag har 20 mats, du måste ge mig någonting. Nej. Alltså du vet att du... Var du själv? Men du vet att, nej, om inte du droppar mats, om jag dör nu, då kommer jag inte kunna råka hugga någonting och då kommer inte du få någon gift. Ja, det är synd för dig. Just det är du. Ja, jag fattar inte hur du tänker. Tänker ni vilken roll om du dör? Så du ser så mycket av mig. Ja, jag kan gå där. Då behöver inte jag slösa någon V-bucks. Vi får bara Spider-Man tills vi hittar någon. Ja. Åt mitt håll, kom hit. Ja, jag kommer. Ja, uppe på berget. Vi hör det. Åh, vi kan breaka. Vi gör det. Du pickaxa, två gånger! Åh! Två gånger! Skojade du, du skulle breaka det för det var nästan IQ. Alltså, som att du sköt på det. Oh my god. Det var inte meningen jag skulle bita dig på det sättet. För jag trodde inte, nej du kommer inte gå på det tänkte jag. Och de här är tryhard, de här är riktigt tryhard. Ja, lökar på mig. Ja, jag är död. De här är riktiga lökar. Alltså, åh. Oh. Hur lyckades du? Men du sa breaka så tänkte jag bara, ja jag ska breaka. Jag träffar dem nu så dör de folk. Jag vet. Ja, de bara jagade. Betyder det två gifts? Japp, det betyder två gifts. Ej, alltså jag hade sjukast i det, Leo. Jag kan ju säga det nu. Ja. Det är liksom detta enda sista gamet. Jag hade tänkt ta sådana där. Fast jag gav bara pubs. Sådana där metallväggar och boxa in dig. Och du hade till och med ammo för att spraya ur dig i det.
Ditt enda val är att du pickaxar. Men då hade jag blivit punk om jag skulle hugga sönder hela väggen. Nej, jag hade huggt sönder åt det, men du hade bara huggt det en gång. Jag hade så gjort en deal med det liksom. Men det här var mycket. Jag trodde inte du skulle göra det för dig. Jag tänkte att han skjuter. Jag ska gå för ditt kort. Ja, får se klatschen nu. Nej. Oh. Nej. Ha! Ha! Okej, jag kör. Jag tror det är två faktiskt. Oh my god. Jag kommer för dig. Spring! Man, jag får faktiskt stress. Han flyger efter mig också. Nej! Nej! Kör! Jag var panik! Nej! Åh nej! Åh nej! Kör! Nej! Jag var panik! Snälla! Vad kom det ifrån? Jag är ingen mats, Åh nej! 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 Det var för tryhard, men du ska få två gifts. Va? Okej, vad, du vill ha bananen eller? Jag vill ha bananen, jag vill ha bananen. Okej. 1200 V-bucks, hejdå! Okej, vad vill du ha mer? Jag vill ha 800 då. Vad som helst. Vad som helst? Ja, det är ja. Försök se vad kan jag göra i punk på. Vi kör på, kör Bright Bomber. Okej, Bright Bomber. Åh, det svider i plånboken. Aj, aj, aj. Sådär. Och hörni, ni som har kollat på videon, jag hoppas ni har gillat dagens video. Och om du vill ha chansen att få en gift i framtida videos, glöm du inte att tumma upp videon, prenumerera på kanalen och kommentera vad du heter på Fortnite, så jag har möjlighet att gifta dig. Och sen vill du supporta mig, glöm du inte att skriva in koden GULDLEOKÖTT hashtag ad, för du supportar mig jättemycket. Så syns vi i nästa video, ni. Harvest, hejdå.